Rasmus Larsson heter jag och arbetar med tekniska frågor inom våra federationslösningar. Idag ska vi prata lite om hur en målbild kan se ut för en teknisk implementation och vinster med standarder utifrån skolfederations perspektiv. Mattias var inne tidigare på mycket detaljer runt arbetet inför digitala nationella prov, och det kommer vi bara egentligen toucha lätt som en del av det. Så att om det var mer specifikt blir detta en mer generell målbild med hur man kan använda federationen för att kanske nå lite enhetlighet i alla tänkbara delar då, i tekniken. Så. En federation är ju en sammanslutning av organisationer med målet att enas om någonting, i vårt fall då. Och då är det om identitets- och behörighetsrelaterade frågor specifikt. Och i skolfederation handlar det om samverkan avseende regler, standarder och infrastruktur med syftet att underlätta svensk utbildningssektors användning av digitala tjänster och läromedel. När det etablerades en gång i tiden, då var det ju främst att man skulle få bukt med det här inloggningsproblemet och lösenordseländet, att man behövde ha flera lösenord, eller att elever behövde hålla reda på så himla många lösenord, och att man istället ville ha lite single sign-on och sådär som tidigare har nämnt. Skolfederation är ju då en infrastruktur för skolan baserat på öppna standarder och är inte en centraliserad lösning som sådan. För många av er så är det inte kanske en nyhet det där. Men vad betyder det för skolan när de går in i skolfederation? Och här kommer det bli lite repetition på det Mattias talade om tidigare. Men skolhuvudmannen och skolan behöver tillhandahålla de system och komponenter som krävs för medverkan i en federation, oavsett om det är att nå digitala nationella prov eller andra former av tjänster som finns i federationen. Så att en skola behöver ju en IDP som man nämnt, som kan logga in användare med hjälp av autentiseringsmetoder som användarnamn och lösenord eller e-legitimation och så vidare. Och sedan måste den här IDP-lösningen också vara kopplad mot ett användarregister där uppgifter om användare, personuppgifter, behörighetsrelaterade uppgifter, allt det som tjänsterna kräver måste finnas där för att det ska kunna gå att skickas med dem. Och IDP:n, autentiseringsmetoden, användarregistret, det är skolan som behöver se till att tillhandahålla dem. Som ett system, som två, tre, massa olika delar går det att dela in det där på. Och det är också lite syfte. Så när var organisation lägger sitt pussel i en av digitala lösningar blir resultatet ofta annorlunda beroende på vem som lägger och vad man har för förutsättningar och vad man har för mål. Och det finns standarder idag som har hänvisat till för inloggning och för provisionering exempelvis. Men det är också ganska nytt detta. Så vad är en, jag skulle vilja utforska lite grann, det finns en god praxis att se till. Om den eventuellt går att formalisera på något vis. Och de typiska personuppgiftsflödena, ibland inte personuppgifter, men oftast är det kanske någon form av personuppgift. Från skola till leverantör brukar det ut ungefär så här då. Man behöver dela uppgifter från en skola till de leverantörer man vill exempelvis möjliggöra åtkomst till för elever eller lärare och så vidare. För att den tjänsten ska få kännedom om kanske vem eleven är eller bara att det är en elev som går på en skola. Och typiskt så överförs det från något form av register, kanske via manuella processer där det är lite gammaldags. Kanske man skickar, laddar upp filer. CSV-filer till FTP-servrar och alla sådana typer av förkortningar och tekniker till att det går till mer automatiserade processer också exempelvis.
framtagna API-er, SS12000 för att automatiskt kunna göra de här delningarna. Och sen vid inloggning kan det också skickas uppgifter, exempelvis i det här intyget som skickas från IDP till SP. För att relatera till DNP-fallet så är det där det bara ska skickas med ett EPPN då. Och alla andra uppgifter skickas ju via provisionering mer automatiserat. Och vad vi försöker gå ifrån, enligt min uppfattning, är något i den här stilen. Användaruppgifter överförs via blandade metoder, typiskt och kanske inte standardiserat i dagsläget. Framförallt inte för ett par år sedan när inte SS12000 fanns eller var på kartan. Då gjorde alla på sitt egna sätt och det blev olika integrationer, det blev dålig användbarhet och liknande. Och för inloggningen, ja, såklart, man vill inte ha lokala konton och lösenord hos varje tjänst, utan man vill logga in en gång typiskt i en federation för att spara på kraften och hanteringen av inloggningsuppgifter ute hos tjänster av många olika anledningar. Säkerhetsrelaterade anledningar, administrativa anledningar och identitetshanteringsanledningar, att det är besvärligt att hålla koll på konton på många olika ställen. Så en massa problem med det här såklart, flera tjänster, flera lösenord, kanske fortfarande aktuellt hos många som inte riktigt har nått eller kommit igång att använda en IDP exempelvis. Man har fem tjänster och då har man fem lösenord också, eller fem konton. Sen kanske man återanvänder sitt lösenord till alla för att vi är mänskliga. Höga säkerhetskrav ställs på leverantörer i hantering av säkerhetsgränssnitt. Med säkerhetsgränssnitt menar jag i det här fallet exempelvis inloggningsgränssnittet, just den här autentiseringen. Det är typiskt en attackvektor för hackning, att det är dåligt utformade gränssnitt eller dåligt uppdaterade. Det är gärna inte någonting man vill kanske hålla på med själv, utan det vill man överlåta till experter och öppna standarder där det är vedertaget hur man gör det. Att lagra inloggningsuppgifter också. Inte kul. Lösenordsläckor, databasläckor, allt det där. Och sen även i gränssnitt för överföring av personuppgifter, exempelvis via API-er, provisionering, FTP, allt det där också. Det kan se ganska olika ut då. Och sedan blir det svårare att administrera personuppgifter för skolan. Så när en elev eller personal slutar, byter klass eller skola, man ändrar personuppgifter eller andra typer av uppgifter, så måste denna förändring inom rimlig tid speglas ut i tjänsterna då, enligt GDPR, för att uppgifterna ska vara korrekta och också för att man överhuvudtaget kanske ska kunna komma åt den där tjänsten. Livscykelhantering är en terminologi som brukar, är en term som brukar slängas med i de här sammanhangen. Men hur skulle en bra lösning kunna se ut då? Ja, tanken är att vi vill ha så mycket standardiserat och gemensamt som möjligt. Det är mycket vi skulle kunna komma överens om att göra på samma sätt, vilket skulle kunna spara mycket olika krafter och resurser och allt sådant. I provisioneringsfallet så pekar mycket på framtiden, att det kommer vara SS12000 som är standarden inom skolan för den här informationsöverföringen. Så att det är sannolikt det som kommer användas om ett par år. Just nu är vi i upptrappningen och vi avvaktar fortfarande på att det kommer den exponentiella, att vi kommer upp på den stora ökningen av efterfrågan och tillgång av det här gränssnittet. Men så sakteligen, i takt med exempelvis DNP, så tror vi att det kommer vara det som kommer gälla. EGIL såklart, en pusselbit i det hela.
nämns upp för att det var det som tidigt var igång och tidigt fungerade och sen använde en tidigare version av SS12000 för provisionering. Men nu förstår jag att det är vidareutveckling med Egil också då för nya versionen och liknande då. Och sedan skolfederations roll i det hela. Det är ganska tunt och ganska litet. I provisioneringsfallet handlar det om att säkra de här kanalerna där provisioneringen överförs. Och där har vi någonting som heter Skolfederation MOA, som är en federationslösning för system kan man säga. Så att man kan lita på att systemen vi skickar eller hämtar data från, att det tillhör rätt organisation och att allting har gått rätt till ungefär. Det är väldigt likt själva skolfederation som annat i konceptet kan man säga. Så det handlar om autentisering också, men av system och inte av personer. Och på inloggningssidan, en loggning i IDP för åtkomst till alla tjänster. Och sedan inloggning via SAML 2.0 eller andra kommande öppna standarder. Det är ju några som, det är några som bubblar under ytan som kan komma här, exempelvis OpenID Connect. Som håller på, det håller på att ta fram en federationsstandard på. Så det är inte omöjligt att vi ser det om några år också. Och personuppgiftsflödena här. Det mesta, om man kan hålla sig till att, givet att alla har stöd för SS12000 eller för provisionering, så är det mycket bättre att skicka alla personuppgifter. Det här är då vad jag anser då och inte kanske en allmän vedertagen sanning, så här, juridisk frånskrivning. Men det är bättre att skicka allting samlat i själva provisioneringen än att skicka det i själva inloggningen då. Eftersom i en sån här provisioneringslösning så kan man skicka ut informationen precis när det behövs till precis de tjänster det behövs och när det tas bort konton lokalt i skolan när en elev slutar, då kan det trilla vidare ut så att allting tas bort här då. Bland annat då. Och det som knyter ihop säcken lite grann blir någonting som kallas för EPPN, som säkert många av er känner till då, som den identifieraren som används i bland annat Skolverkets digitala nationella prov, men som vi har använt i Skolfederation väldigt länge som en identifierare på användaren. Och den används för att knyta ihop inloggad användare med provisionerad användare helt enkelt. Och på så sätt kan man minimera personuppgiftshanteringen till att man bara skickar EPPN i inloggningsintyget. As made famous by Skolverket, precis. Så hur det här ser ut rent konceptuellt? Ja, men om Ragnar ska börja i klass 9B så behöver en administratör på något sätt skriva in användaren, kanske i det skoladministrativa systemet och knappra på då. Och sen på något sätt händer någonting här i den här processen och allt det nödvändiga skapas upp i alla tänkbara system där Ragnar behöver finnas för att kunna fullgöra sin skolgång. Kanske främst det skoladministrativa systemet och kanske i mail eller kanske i AD eller liknande. Om vi kallar detta för källsystem. Så. Det knappas på och fylls upp i källsystem. I vissa fall kan det vara så att ett aggregat av de uppgifter som externa tjänster behöver samlas i en form av metakatalog kan det kallas då, någon form av användarregister. Där det som kommer från det skoladministrativa systemet åker in och kanske mejlen och kanske från andra tjänster. Och när Ragnars uppgifter sen ska ut till de olika tjänsterna så behövs det någon form av provisioneringsmotor. Exempelvis en SS12000-motor eller Egil eller något i den stilen. Som sen skickar ut precis de uppgifter om Ragnar som var tjänst behöver precis vid tillfället då. Så att det är ju liksom hela provisioneringslösningen. Och så fort någonting händer här borta, om man byter klass eller någonting, så är tanken att det ska kunna rassla till lite grann bakom eller under huven och sen att alla ändå får kännedom om precis de uppgifter som de behöver.
Och EPPN är den gemensamma nyckeln här då, som en form av identifierare. Och så här, hur en registerlösning kan se ut på skolan kan såklart variera och delas i olika bitar. Det här är tre exempel som vi ser som vanliga i alla fall. Det kan vara separata system. Provisioneringsmotorn är kopplad till ett användarregister som ovan, som följs av källsystemen. En form av metakatalog som brukar kallas där då, man har en sån variant. Eller att det kan vara samma system. Där ett skoladministrativt system kan vara källsystem. Den kan i sin tur inkludera en provisioneringsmotor. Då kanske det här metakataloglagret inte riktigt är tillämpbart, men man använder exempelvis ett datasystem även för provisioneringen och försöker hålla allting där då. Men i vissa fall också så kan det vara så att metakatalog eller ett användarregister som föds av exempelvis en Nurra som kanske skapar och hanterar ett EPPN, att det lagras där, men att det sen överförs till det skoladministrativa systemet för provisionering för att man vill gå den vägen. Det är många, man kan dra många kopplingar här helt enkelt, och det är ju upp till hur man väljer att utforma sin lösning. För inloggningen sen då, när man vill komma åt tjänsten. Ragnar vill komma åt tjänst A exempelvis. Loggar in i skolans IDP med sina vanliga uppgifter. IDPn skickar ju ett intyg som innehåller det här EPPN-värdet, Ragnars EPPN i tjänst A. Och eftersom det har provisionerats sedan innan, eller att informationen kommer provisioneringsvägen, så kan man koppla ihop det här EPPN-et med överförda uppgifter och man kan sedan logga in Ragnar i tjänsten. Och samma motsvarande liksom för tjänst C och för alla. Och så då pseudonymen EPPN blir det enda som skickas intyget. Det blir lätt att administrera åtkomst till alla tjänster i skolans IDP. Det blir en väldigt standarduppsättning, nästan att det blir att man ska kunna trycka på en knapp för att konfigurera upp en ny tjänst i IDPN. Och kan även hjälpa lite med kravställning, kanske en gemensam kravställning och hur man vill göra framöver också. Det blir snarare så att det är klart, det är inte så att problemet med informationsöverföring försvinner, men det är snarare så att det läggs kanske i där det hör hemma i provisioneringsflödet istället. Med standarder utformade just för den typen av hantering. Och det är inte bara bra för skolor, det är också bra för tjänsteleverantörer. Genom att minimera attributhanteringen vid inloggningstillfället till att bara hantera EPPN och identifiera användaren och dessutom till ett attribut för identifiering som är standard, så blir det lätt också som tjänst att sätta upp kopplingar till nya IDP-er. Det blir liksom EPPN hela vägen. Det viktiga är kanske inte heller att det är just EPPN då. Det är det som används nu, men att alla kör på samma identifierande attribut. Och nu råkar EPPN vara ett bra sådant, för det har många andra fördelar. Exempelvis just, det finns något som heter Scope i EPPN. Vi känner till den här. Ett EPPN består av användaridentifierare, snabel-a, och sen är det ett scope då där. Och det här scopet ska behöver vara kopplat till en viss IDP för att undvika identitet. Förväxling kan man säga, så att Ragnar från IDP A och Ragnar från IDP B inte råkar få en kollision här, att man hamnar på den andra profil och liknande. Och genom en tydlig teknisk profilering för det här också, så skapas förutsättningar för interoperabilitet mellan alla, men också återanvändbarhet och möjligheten till automation. Så lite resonemang om varför inte överföra alla personuppgifter i inloggningen. Lite erfarenheter och tankar samlat över åren. Men personuppgifter och andra behörighetsstyrande attribut kan överföras vid inloggningstillfället. Istället för bara EPPN så kan jag också skicka med förnamn, efternamn, e-post och så vidare. Och vi har till och med en attributprofil i Skolfederation som definierar om man vill skicka med information i intyget, så ska man göra det på det här sättet och enligt det här formatet.
Men det finns vissa praktiska utmaningar med det som har stött på över åren kan säga. Samtliga av tjänsten önskade personuppgifter skickas vid varje åtkomsttillfälle och det är oftare än inloggningstillfälle. Tänk att inloggning kanske är en gång i IDP, men personuppgifter skickas först då en användare önskar nå och saknar en session hos en extern tjänst. Tjänsten får inte kännedom om användaren innan den har loggat in första gången heller. Och det är krångligare att administrera för skolpersonal och administratörer. Ungefär så då. Tjänsten får inte kännedom om användaren inte längre ska ha tillgång till tjänsten. Så exempelvis om en elev slutar eller det byts någon uppgift. Så det är svårare att hålla uppgifterna korrekta och uppdaterade eftersom information kan ligga lite varstans då. Och sen en brasklapp som blev påtalad av en skolhuvudman också den senaste gången jag höll den här presentationen, att ett pseudonymt EPPM också kan räknas som en personuppgift. Det var nytt och intressant för mig i alla fall, så där resonemanget runt att vara anonymt, vara pseudonymt, och då har integritetsskyddsmyndigheten IMY tagit fram lite information om det här som ni kan klicka på länken i presentationen senare om ni vill läsa mer om ni är intresserade av det. Och frågan, hur gör jag egentligen med EPPM? Spana förslagsvis in min kollega Stefan Hallins presentation på vår YouTube-kanal. Sök efter Skolfederationen EPPM så får ni allt ni någonsin velat veta om EPPM förhoppningsvis där. Och är såklart i vissa fall krävs inte personuppgifter på åtkomst, utan det räcker kanske bara med att skicka att man tillhör en viss skola eller skolhuvudman för att man har ett avtal mellan tjänst och en skola eller en kommun. Och att då räcker det med att ja, här har vi 40 000 licenser och det spelar ingen roll vem som har det, bara att det är en sån nivå då. Och det är ju inga konstigheter på det sättet. Man kan ju exempelvis skicka med skolenhetskod i IDP:n. Ja, det här är en anonym användare på en viss skola. Okej, ja, men du ska ha tillgång till att läsa lite läromedel och det kanske inte ska sparas någonting kopplat till dig som person, så att då behöver man inte hålla på och göra det svårare än så här helt enkelt. Lite kort bara pratat en del om digitala nationella prov. Sen har vi också nationella betygsdatabasen, BEDA, från Universitets- och högskolerådet, UHR, som är just nu i arbete att flytta BEDA till en ny teknisk plattform med ny inloggningstjänst och inloggningslösning. Och skolor kommer kunna logga in till BEDA genom sin federationsanslutna IDP, väldigt likt precis som det är för Skolverkets digitala nationella prov, så kommer det finns redan entiteterna finns det med i Skolfederation då. Så att de går att, det är där i projektet att man ska kunna testa och komma igång med det här då. Och BEDA kräver också EPPM som identifierare, så ytterligare ett argument till ytterligare en part som använder EPPM och förhoppningsvis så blir det ännu mer vedertaget standard. Man kan återanvända sitt EPPM-arbete, är den goda nyheten. Ni som måste rapportera in betyg till BEDA exempelvis och digitala nationella prov. För mer information så kika in på UHRs hemsida och för lite så här instruktioner om ni känner att ni vill in och testa. Så EPPM blir en nyckel som identifierare helt enkelt i hela den här sektorn. Både från skolsidan och myndigheter, såklart organisationerna. Det blir den gemensamma nämnaren, mycket kan man säga. Och bara för lite statistik från juni tidigare i år, hur det ser ut med vilka identifierare som
deklarerat att de använt till skolfederation. Alltså tjänster som säger att vi vill ha det här attributet för att identifiera en användare. Då ser fördelningen lite ut så här. Och då är det väl ja, men ungefär 45 som vill ha EPPN och sen över 20 som använder personuppgifter och sen nästan 10 som använder e-postadress eller annat. Det här är på ett ungefär då, för det går inte att veta med 100% säkerhet eftersom vad tjänster säger att de använder och hur det ser ut i praktiken kan ju skilja sig åt. Men tittar man på den här stapeln lite längre bak i tiden så var personnummer väldigt använt. Men nu har det sedan blivit lite mer fördel i EPPN-stapeln kan man säga. Så att det går en ständig utveckling, ständig förbättring. Men det är en förändring som kan ta lite tid. Så även om det är många som strävar efter att få en standardiserad enhetlig lösning, många som vill det, men det är ju fortfarande så att det krävs tid, det krävs mognad, det krävs resurser. Det krävs också ett form av samarbete och samverkan i att ja, men vi måste enas om att vi gör det på ett visst sätt för att det också ska bli vedertaget standard. Men det bästa är ju att göra och att driva. För de facto standarder brukar ju ofta vinna bäring lite mark lite snabbare än standarder ibland då. Så att göra och att börja kravställa bra redan nu och få igång liksom provisioneringen, få igång, tänka hur förhåller sig provisioneringen i relation till en inloggningslösning och så vidare. Det tycker jag att det är alldeles läge att börja göra här, speciellt kanske nu när man börjar tänka att sätta upp provisioneringslösning för DNP. Så det finns många andra tjänster där ute också som ni säkert också vill provisionera till och inte bara så här göra DNP-jobbet för DNPs skull, utan har ni gjort DNP-jobbet, ja men då är ni 80% färdiga nästan. Då är det egentligen bara att ansluta fler tjänster med samma vedertagna standard som ni redan använder och få ut själva nyttan av en federationslösning kan man säga. Lite andra saker att ta i beaktande. Jag zoomat in på provisionering och inloggning. Det är naturligt från vårt håll, från federationsoperatörens håll. Det är det vi ser som är det vi erbjuder lösningar för just nu. Men det är också bara två processer i skolan. Det kommer fler processer och fler processer som standardiseras som beställning och leverans av digitala läromedel som ska fungera i den här kedjan. Prata om elev när de byter skola, ska det få någon standard till det? Och det kommer säkert ännu fler standarder vi vill samverka framöver. Och sedan, vad som inte har gått in på heller är ju så mycket gällande just e-legitimationer och autentiseringsmetoder, eller signalering av tillitsnivå och sedan IDP och SP-stödet av de här lösningarna. Så ungefär. Här tänkte jag knyta ihop säcken, men bara så här lite avslutande. Jag ser väl att det är så här det kommer se ut framöver. Och jag tror att kanske inte bara stora och mellanstora skolhuvudmän, jag tror även att mindre skolhuvudmän kommer göra den här varianten för att det kommer vara paketerade lösningar från leverantörer förhoppningsvis som erbjuder ett ganska enkelt sätt att även för de minsta att kunna komma igång både med provisionering och inloggning i federationen. Inte bara för DNP då. Utvecklat för DNP kanske, men sen kanske man kan se att det finns lite mer nytta att erbjuda där. Ja. Jag tänker jag stannar så. Tack för att ni lyssnade. Om några har några frågor så är ni varmt välkomna att ställa dessa.